Omkring var tredje barn lider av astma, allergi eller annan överkänslighet och kan därför ha svårt att vara ute i naturen och delta i friluftsliv. Astma- och allergiförbundet har tillsammans med Friluftsfrämjandet tagit fram projektet Friluftsliv för alla, även kallat för alla, som går ut på att bryta utanförskap, minska oro och kort och gott göra livet enklare för alla oss barn med allergier. För alla finns bland annat med på plats och inspirerar till allergivänliga aktiviteter lokalt. De har tagit hjälp av en friluftskock och dietist som gemensamt tagit fram allergivänliga recept för tillagning på stormkök. Och så jobbar för alla aktivt med att sprida information om arbetet med att skapa allergisäkra friluftsaktiviteter. Tack alla lottköpare för att ni bidrar till en bättre fritid för oss barn med allergi.